Burkarna ska skjuta tillbaka tycker jag. Jag känner mig alldeles för trygg med dessa burkar. Så nu vill jag ge burkarna en Line Renderer. Och, eh, så att jag kan se att burkarna på något sätt skjuter rasestrålar och ser lite farliga ut också. Vi tar och väljer en burk och eh, trycker på Add Component och lägger på komponenten Line Renderer. Så här är då den linje som jag vill att min burk ska ha. Min burk ska skjuta rakt framåt. Vi kan väl göra ett material till den här. Så, create material kallar den för burk, Burkmaterial, det är det som den ska skjuta med. Så, burkmaterialet, vad ska den skjuta med? Vi säger att den ska skjuta med lite rödaktiga strålar. Så där. Vi tar och markerar vår burk. Går ner och tittar på vår Line Renderer. Jag vill att den ska skjuta smala strålar så jag högerklickar på den och säger Edit Key. Skriver in exempelvis 0,1 som value så att vi får en tämligen smal stråle. Vi kan göra den såklart ännu smalare också. Men nu har vi en Line Renderer och det jag vill ha är ett visst material på den här. Skottmaterialet har vi precis tillverkat som gör att jag får ett material som är. Ja, den är helt enkelt den här blåaktiga tonen. Eller vad tog vi för någonting? på vårt skottmaterial. Vi tar, satte röda skott tror jag. Så. Nu har vi då en, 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 det som behövs för att göra en line renderer. Men vi behöver lite kod för att få den här line renderern att verkligen göra sin grej. Vi går in i våran Controller och jag vill nu skapa mig en referens till min line renderer. Jag säger Line renderern, burk... Line kan vi väl kalla min linje. Jag vill i startfunktionen låta Get Component få reda på denna burklinje. Så jag säger burkline är lika med Get Component och så hämtar jag in min line renderer på det sättet. där. Så nu har vi gjort oss en Referens till min line, men nu vill jag ju se till att min line ska ritas ut också. Den ska ju ritas ut med en Ray. Så vi skapar oss en Ray. Jag kallar Rayen för, låt oss säga, burk-Ray. Så, jag vill nu skapa en burkray. Hur var det den här raygrejen fungerade nu igen? Jo, rayen vill veta var någonstans den ska gå. Så, våran burkray, om vi säger där, är ju en ny ray. Och den här nya rayen ska gå ifrån positionen. Ja, positionen som burkens ray ska gå ifrån är ju den transform position som varje eh, burk har. Och rayen i sig ska ju gå rakt framåt. Det finns ett kort sätt att skriva det där på. Om vi skriver transform.forward så går strålen rakt fram helt enkelt. Är lika med new ray ska det vara. Så, nu har vi skapat en ray som går rakt fram. Vi vill ju se om den här träffar någonting så vi säger Raycast Hit och kallar den för Burk Hit. På samma sätt som vi har gjort med spelaren så tar vi helt enkelt och kollar med hjälp av våran fysikmotor. If physics.raycast om den här Raycasten som är en burk Ray. Och går ut. Out. Burk. Hit. Det är mycket burk just nu känner jag. Så vi skapar oss en Ray och Rayen träffar förhoppningsvis någonting och det sparar vi undan i burk hit. Okej, okay. vi vill ju göra en linje mellan där den träffade och där den är just nu så att vi säger burk line som är vår linje. Set position. Vart ska den då utgå ifrån? Jo, den ska naturligtvis utgå ifrån sig själv, det vill säga transform position. Där blir första punkten på linjen och vart ska den då gå? Ja, burk line, set position. Och eh, andra punkten på listan ska ju vara där den har träffat. Så vi säger burkhit.point på den där. <hör> Så vi skapar oss en linje. Den här linjen kommer förhoppningsvis att träffa på något. Så där. Vi skapar oss en Ray. Vi skapar oss en hitpunkt för vår Ray. Och sen så tar vi och skickar iväg våran Rayen med hjälp av fysiks.raycaus Vi skickar iväg våran Ray som vi kallar för Burk-Ray Om Burk-Rayen träffar någonting så landar det i variabeln burk-hit eh, Burk-hit, jag tänker på smurfits och sånt där men burk-hit är det vi tänker på nu eh, burk blir då punkten där dit våran linje ska gå så Burklinjen utgår, den har sin första position i där den är just nu och nästa position, det vill säga målet för den här blir då vilken punkt som vi har träffat helt enkelt med våran Ray. Så där. Om vi nu tar och testar hur det här funkar så hoppar vi tillbaka till Unity. Vi har gjort lite förändringar på en burk. Jag vill ju att den här ska slå igenom på alla burkar. Så jag går upp under Override och säger Apply All. Sparar min scen och trycker på play-knappen. Jag ser vi då ganska tydligt att alla burkar snurrar och alla burkar har en Ray. Och rayen springer iväg och träffar lite saker längs vägen. Om vi vill veta lite mer om det vi testade eller det vi träffade här så vill jag kanske speciellt veta om den här Rayen har träffat spelaren eller inte. Så vi behöver kontrollera vad min Ray träffade. Om min Ray eventuellt träffade någonting som är taggat som player. Ja, då vill jag veta det. Vi De tar och löser det där i Unity. Jag kollar på min player och ser att den är taggad som player. Bra, då har vi gjort en del i alla fall. I alla, i alla fall. <kör> Så, nästa sak. I min Raycast, när vi skickar iväg min Raycast, så vill jag då se om det jag träffade var en player. Så det vi gör är att vi lägger till en liten if-sats här. Vi säger if burkhit, alltså det vi träffade, har en collider som har en tagg som har en tagg som är player. Alltså om min Ray träffade någonting som är en player. I sådana fall så kan vi skriva ut en liten debuggutskrift. Träffade. Player. Så där, så det vi gör är att eh, den här Rayen skickade vi ut. Den träffar någonting. Träffen kallar vi för burk -hit. och inte smurf utan burk -hit. Träffpunkten är en burkhit. Om den här burkhiten har en collider som har en tagg som är player, då skriver vi ut en debuggutskrift, träffade player. Vi undrar om det där funkar, så vi hoppar tillbaka till Unity. Trycker på play-knappen. play-knappen. <laughs> Ser att strålarna går här. Jag verkar inte bli träffad. Jojomänsan, där blev jag träffad. Eh, som vi ser här nere så står det i utskriften att eh, träffade player. Då har vi alltså lyckats. Varför var det så svårt att träffa just player? Eh, alla våra burkar har en burk controller. Min player. Om vi tittar på playen, playen har en Ridded Body och det är den Ridded Body som vi träffar helt enkelt med burken. Borde inte vara så svårt att träffa oss tycker jag. Kanske möjligtvis så träffar eh, våran burkhit ganska långt upp. Ja... Det kan vara så att burken träffar ganska långt upp så att den nästan går över huvudet på oss. De här burkträffarna. Ja, men i alla fall. Nu har vi lyckats med det omöjliga att få burkarna att inte bara skjuta ut laserstrålar utan vi detekterar även om burkarna träffade våran player. Det här verkar vara en början på någonting känner jag. Tack och hej.